Vi från Helsingborgs IF är fantastiskt nöjda att vi i år tillsammans med OBOS har kunnat arrangera HF skolfotbollsdag. Vi är på Olympia, bakom Olympia och spelar fotboll med klassen. Detta är någonting som vi tänker att framgent ska bli ett årligt återkommande arrangemang. Allt för att få eleverna och skolungdomarna att komma ihop sig efter sommarlovet. Tittar man på vädret idag har det varit lite busigt, men det engagemanget som alla ungdomarna och alla lärare har haft idag har varit helt fantastiskt att följa. Vi är supertacksamma för att vi och OBOS har kunnat göra det tillsammans.